You're watching Faris Pancakes, and now we break for commercials. It's now the commercials are beginning, right? I don't know. Oh yeah, they're beginning about the now. Ajax Westerons. Ajax Westerons. Ajax Westerons. Välkomna skoina. Kjøp Ajax Restaurants for 29 kroner 55 om timen. Plus pant. Ja, tack för det. Det var gott. Ja, fair. Fair nu. Okej, fair. Fair så. And now, you guessed it, commercials! Ajax Westerons. Ajax Westerons. Ajax Westerons. Välkomna skoina. Kjøp Ajax Restaurants for 29 kroner 55 om timen. Plus pant. Ja, och som du såg ju etterkänslan nå, så har jag en liten fisk. Men jag har förstörren. Jag har brukt Ajax Westerons. Och till att få fisken större. Och jag tar ett näst, ser det väl. Så nu ser han slås ut. Ja, och så såg jag en så förstörra fisken. Och ja, nu får jag sända sushi. Ja, och som du såg här så heter det här till underhökan. Och ja, här armen, han har 1, 2, 3, 4 armar, ja. Tidigare vanskapt, 4 armar till normalt, ja. Men ja. Och heter här, heter halen. Da svartjar vi han gläver. Annars allt är gläver. Men för att göra fisken ordentligt till röjar så ska man ta sin drav Ajax Westerons och sprida det dibran. Så får den så lärslig. Och ja, nu får jag prova att känna upp. Ja, så vi försöker ropa sin i morgon nu igen. Så jag det. Ja, det var så 8 år sen det för det. Och vi lärde just sushi, så bara lägga pilka allt det rura. Så fyra gånger vet jag. Så ja, det är så allt kallar ner Bob. Det är för så honaliga stämningar. Det som man ger fisken och namn, så man vinner till alla.